Är det någon som har en våning åt dig? Är det någon som har en våning åt dig? Är det någon som har en våning åt dig? Jag bor i en kuslig enrumshytt i ett hus som är fruktansvärt lytt. Det finns en gammal dam strax ovanpå med en tunga som sliter för två. Hur hon pratar med sin papegoj och sin mops stör mig till själs och till kropps. Mina kor, har du varit ensam i länsvinnanen? Och måste, jag har lite kall nu hur jag har köpt mig. Jag blir så galen, jag blir så galen, jag blir så galen i mitt rum, det ger mig huvudvärk. Jag känner att det måste få ett slut, står inte ut. Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? I bostaden inunder mig jag har så som grannar ett älskande par. De utövar i ett sin innesport av en urgammal pålitlig sort. Fast jag tack vare golvet som mellan oss är får det filtrerat så här. Tänk er detta plus den gamla damen och hennes goja och hennes mops. Jag blir så galen, jag blir så galen, jag blir så galen i mitt rum, det ger mig huvudvärk. Jag känner att det måste få ett slut, står inte ut. Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? I rummet på min vänstra sida bor det en ilsk pensionerad major som nu för tiden ägnar all sin makt åt att lära sin fru gå i takt. Han är närmast orsaken till min migrän med sina ständiga skrän. Tänk er detta plus det unga paret, den gamla damen och hennes goja och hennes mops. Jag blir så galen, jag blir så galen, jag blir så galen i mitt rum, det ger mig huvudvärk. Jag känner att det måste få ett slut, står inte ut. Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? I rummet på min högra sida bor det en skåning som håller kontor. Han tillbringar sitt liv i telefon och jag hör stup i ett därifrån. Hur han äter och pratar med maten i mun, fet så som väggen är tunn. Ja. Tänk er detta plus den där majoren, det unga paret, den gamla damen och hennes goja och hennes mops. Jag blir så galen, jag blir så galen, jag blir så galen i mitt rum, det ger mig huvudvärk. Jag känner att det måste få ett slut, står inte ut. Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? För att försöka dölja detta dån spelar jag natt och dag grammofon. Det har ej lett till någon framgång alls, till en vräkning jag fått på min hals. Plus ett intyg från dessa som runt om mig bor om att jag stört deras ro. Undertecknat av den skånske grannen, den där majoren, det unga paret, den gamla damen och hennes goja och hennes mops. Jag blir så galen, jag blir så galen, jag blir så galen i mitt rum, det ger mig huvudvärk. På måndag kommer världen och gör slut, jag åker ut. Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning åt mig? Är det någon som har en våning?